Lady Gaga med Paparazzi. Svinbra musik får du äntligen morgon den här morgonen. Klockan är 9:13. Kommer ni ihåg igår, då kom ju Bring-Jannis hit. Mm-hmm. Med stor pirra full med paket. Det var inte ett stort paket, det var många stora paket han hade på sig idag. Med sig menar jag. Idag? Nej, igår. Så vi ska tävla ut den idag. Han kom hit igår, vi släppte upp det, kollade vad det var. Leksaker från lekmer.se. Massa leksaker. Det var ett värde för 5000 kronor. Det var gitarrer och snarkickers. Och grindar. Och... En sån här paraplyvagn var det. Och säkerhetsgrint i trappan. Och det var perfekt. Och den som kommer få detta hem till sig. Bring-Jannis kommer hit imorgon och hämtar upp det. Det är Emma. God morgon! God morgon. Hej, är det Emma från Borlänge? Ja! Hej! Åh, gud vad bra jag blev. Har du någon att ge bort alla de här leksakerna till? Ja men gud, jag har 4 barn själv och så har vi 7 kusiner. Oj! Den här grinden ska du vara särskilt glad för. Det är så skönt att ha det om man har trappor och barn. Ja, nu bor jag faktiskt på en plan. Så att, men det är ännu bättre med grind då, så man får vara i fred. Jag kan stänga in dem i rummet. Det är ett litet Hinseberg fast hemma. Men du Emma, stört. Emma, vad bra. Då tror jag att du har en bra bit på väg med julklapparna här. Jag ser här. Ja, men skoja inte. Åh. Jag läser att du har ju då 4 barn som du är ensamstående med, som är 8, 5 och så tvillingar på 2,5. Jajamän. Och då kan det inte vara lätt att få det att gå ihop alltid. Nej, faktiskt inte. Vilken hjältinna du är. Oh, tack. Och nu kan jag köpa riktig julmat. Ja. Helt otroligt. Det kan du. Ja. Hoppas att du får en bra jul och hoppas att presenterna kommer väl till pass. Ja, det gör de verkligen. Tack så jättemycket. Det här var nog den bästa present jag kunde få, att just du vann, vet du det? Jaså, grattis på födelsedagen. Ja, men att du vann, någon var värdig med 4 stycken sådär, vad skönt. Åh, hälsa alla ungarna från oss. Det ska jag göra, tack så jättemycket. Ha det så bra. Tack så mycket. Hej.